time to get ill. Jag vill vara med i MGP för att det är jättekult att vara bakgrundsdansare till Sjungarna. Jag kom med för att jag vill ha nya upplevelser och jag tycker jättemycket om att dansa. Jag kom för att jag dansar annars bara ballett, så det är roligt att se också andra dansare. Det är roligt att uppträda för publiken. Man får helt ge allt vad man kan. Make Your Move. Det är ett dansprojekt för ungdomar där vi söker dansare till MGP-finalen. Vi har där 10 finalister och vi söker dansare som kan vara med och uppträda med finalisterna och gör det till en jättefin show. Jag har inte varit med förut, men det här, jag har dansat jättelänge. Och jag har vetat om det här programmet och nu fick jag äntligen så här komma med och försöka komma med. Så det här hoppas jag sen slipper. Det är jättemånga som söker och det är så många som jag kan bara ta med. Och det är just inte bara nu liksom, som jag vet kanske på att hoppa eller snurra eller göra något tricks. Utan det är många saker som påverkar. Sen har vi en danslektion som vi börjar med lite uppvärmning. Och sen tycker jag om att göra vissa liksom improvisationsomgångar också, att de faktiskt får visa det vad de kan. För att det kommer dansare med helt olika bakgrunder. Vissa har hållit på med ballett, andra kanske har hållit på mer med hiphop eller show eller vad som helst. Och alla stilar är välkomna och jag vill se vad de kan. Så jag brukar ge alla en chans att make your move och visa vad de kan. I början var jag jättenervös, men sen for det bort och sen blev jag helt sådär att det här kan jag. Sen gjorde jag bara det som man skulle göra. Det var jätteroligt. Jag tror att jag kommer med för att jag var nästan den enda pojken som var här. Men det kan vara förstås att det i några andra ställen av Finland så är det mera pojkar och mycket högre nivå, så jag vet inte riktigt.